Yes, Ronny Svensson är här med några fina tips och vi börjar direkt. Vi börjar med bio. All Eyes on Me, också titeln på sista albumet, dubbel-CD heter det ju då, inte vinyl, det kanske var en trippel. Med artisten Tupac Shakur. Och det här är en biopic som vi pratar om denna artist som ju sköts ihjäl i Vegas på väg till en nattklubb efter att ha sett en Mike Tyson-match, suttit ringside. Det är fortfarande obeklarat det här mordet. Vad finns det för teorier? Teorier är ju att det var Biggie, du vet, Notorious Big, som var hans gamla vän. Här finns, och det här kan jag tala om, att det här är en film också. Man går gärna hem och efter den här klippen så ska ni se filmen. Och ni ska googla lite, som man säger, va? Och kolla in den här East Coast hiphopen, West Coast hiphopen. Och kanske lyssna på och framförallt lyssna på musiken som jag gjorde direkt till filmen. Framförallt är det ju California. Mm. Alltså den är ju så bra så jag får lite, titta. Det här är väldigt bra. Jag säger bara, Demetrius Shipp Jr. gör en makalös debut som skådis här. Han är spooky-lik dessutom, va? Och här får du hela storyn. Den är 2,20 lång. Inte för lång. Jag tittade inte på klockan enda gång. Jag satt bara och njöt av att få höra hela hans story om föräldrarna som var satta pantrarna, den militanta fosterpappan, allt det här som hände och allt det de var utsatta för i Baltimore och New York och i Kalifornien. Vi kollar på klipp med mamman och med Jada Pinkett som han umgicks mycket med. Han var ju skådis också. Vi tittar. Baby, you have to understand. With the Panthers, it wasn't that we had guns or black leather. It was because of our message. We were transforming minds. They are gonna come after you with everything you love. They gonna give you the tools that you need to destroy yourself. The man I knew wanted to use his voice to educate, to bring people together. If he coming at me, he gonna get dealt with. So can nobody tell you nothing, huh? Huh. Not about this. Nu var det mest om andra, alltså, men det är så bra skåds allihopa. Det här var ju då han blev uppläxad av både mamman sen och sen senare. Sista sekvensen här är han ju då... då blir hon väldigt besviken, Jada Pinkett, då, på att han liksom är så väldigt uppfiglande i sin gangsterrap mot andra då, va, och hänger ut så här. Det är en otroligt bra film. Alltså. Den är... Ja, vad roligt. Ja, jag tycker verkligen. Och jag menar det att även om man inte är inne i genren och lyssnar jättemycket på detta så ser den här filmen för filmbygget som de har gjort. Alltså. Det är en otroligt bra film om ett människoöde. Så, du sa att du gick och lyssnade på musiken efter du sett filmen. Ja, gick direkt. Var upplevelsen annorlunda? Ja, det blev det naturligtvis. Att liksom dra på mig och lyssna på det på vägen bussen hem. Va? Och höra på sista albumet All Eyes on Me, det var rätt häftigt. Har den alltså landat väl i hiphop? Det är världspremiär. Den är alldeles färsk. Och jag såg den på en sån här liksom lite specialgala premiär igår med en väldigt ung publik. Jag var definitivt, jag skulle kunna vara farsat till allihopa i publiken. Alla bara skrek rakt ut efteråt och tyckte att det var. Och jag var verkligen tagen alltså. Missade vad kul, All Eyes on Me. Fyra starka solar får den här. Se den här filmen. Okej, okay. All Eyes on Me. Ja, och... Nu, äntligen, det är så sällan vi har tid, men nu är det bara en biopremiär. Så jag tänkte att vi ska återse, på tal om biopic, Jackie. Kommer ihåg att jag har satt och hyllat den här? Mm. Vi kan väl kolla på det här klippet igen och se det här. Det som hände, alltså hennes berättelse. Och den här, är det Chanel? Hon har den här berömda rosa. Ja, bland annat. Ja. Även det där är Chanel. Det är Chanel alltihopa, ja. Vi kollar lite på ett klipp här när hon ger första intervjun efter mordet på sin man på landstället då. Billy Crudup och... You'll have to share something personal eventually. People won't stop asking until you do. And if I don't, they'll interpret my silence however they want. Her brow furrows. Her lips are drawn. She holds back her tears, but she can't hide her anger. Most writers want to be famous. You want to be famous? No, I am fine as I am, thank you. You should prepare yourself. This article will bring you a great deal of attention. Oh, in that case, any advice for me? Yes. Don't marry the president. Ja. Du gillar inte den här riktigt? Nej, men jag ska inte säga att jag inte tyckte om den. Jag tyckte bara att den blev... Jag kanske bara tittar på den i fel miljö, helt enkelt. Ja, den var, jag tyckte den blev för teatralisk och lite tråkig, man ska säga. Ja.
Han gjorde ju en annan film med Pablo Larraín. Det är en chilensk regissör som gjort. Han har också gjort en film om Pablo Neruda nu, som vi inte har fått sett ännu. Men han gjorde ju filmen om de här katolska prästerna som lever tillsammans efter att ha gjort övergrepp. Inte Sällskapet som jag hyllade, El Clan. Mm. Alltså jag gillar ju allvarsam. Jag tyckte hon är jättebra. Jag gillar Billy Crudup. Jag gillar det här samtalet här. Och just att få vara med om vad som hände fram till det här förfärliga. Och så någonstans jag gillar att de byggde upp det. Det är också ett bra råd. Don't marry the president. Ja, visst är det. Alltså det är, jag tycker hon är strålande. Måste man ju ha i skönt att man inte ligger i farozonen. Jag tycker hon är strålande. Men den gav jag 4 solar på. Den finns nu ute då. Det kan man ju streama eller se på Blu-ray eller DVD. Och en film som inte gick upp. Men ja, vi alla djurälskare och djurägare. Jag vet inte om du har köpt någon lite ny woofe nu. Men, nej, inte jag. Men det här har ju alla pratat om, eller hur? Jag har inte läst böckerna. Så är det. Jag har läst den första boken som kom med. Nu har Roger Spottiswoode, 72-årig veteran, gjort filmen. Och ni förstår ju själva. Det är en röd katt och den utspelar sig i London. Alltså det kan ju inte bli annat än att jag sitter med tårar i ögonen när jag ser den här filmen. Så är det ju bara. Mm. Och behöver vi förklara vad det handlar om? Det handlar om killen som är heroinisten. Han är på metadonprogrammet, James. Han har övervakat filminspelning också. Det finns en bakomfilm som jag såg här. Som ligger på här. Och han träffar på när han får sin första chans till en egen lägenhet och ska sköta metadonprogrammet och stå vid Covent Garden och singer sång sådär va. Så kommer den här katten in i hans liv. Alltså. Det är risk att jag kanske får tårar i ögonen. Men vi kan väl titta på 2 sekvenser i filmen här när han har träffat Bob. Got yourself a lovely ginger, all right? Yeah. I had a ginger Tom just like him once. Loved him with all my heart. He's got a mind of his own. Oh, and that's the point. The ginger's got wheels like iron, they have. Mine wouldn't leave my side to his last breath. You got yourself a lifelong partner there. Better friends than people they are. Believe me. Take him. Well, to buy him. Even. How he's much? He's not for sale. Well, look, obviously, this isn't the best environment for an animal living on the street and all that. Yes, all right, darling. Look, well, and we'd be that, able to so give him all the things worry. That you can't, like a decent home. And I'm sure you could use the cash. How much do you want? Oh, I don't want your money. How about how much for your kid? Well, I'll trade you. Yeah, I'll give Excuse him a decent me. Home. How dare you? Exceptionally rude. Ja, han försvinner ju där. Ja, jag tänkte vi skulle ha lite cliffhanger här också. Att han faktiskt springer iväg. Va? Låt mig berätta att det är Bob själv. Katten Bob. Alltså på bakom bilderna så finns det en sån här regissörstol med en filt. Och där sitter Bob emellan tagningarna och vilar. Liksom. Och James är med, alltså, som den handlar om. Den riktiga James som hela tiden är framme och pratar. Jag gjorde si, jag gjorde så. Den är alltså underbar film det här. Alltså. Och det finns dessutom några, ska vi säga, stuntkatter som gjorde... Så att det är Bob och några som ser ut som Bob som är med. Därför att de sover ju liksom 18 timmar. Eller ja, det är väl hur mycket sover. Hårda restriktioner kring det där med ljud. Så att de måste få vila sig mellan tagningarna då. Va? Men det är en underbar film. Va? Och Sverker satt faktiskt bredvid mig. Inte för att han brydde sig om pipandet så, va? Men... Alltså jag såg på filmen och så såg jag på Sverker i fönstret. Han satt och tittade ut efter fåglar och så här. Och kände att ja, det är våra liv. Alltså. Och det, jag vet inte om det är... Jag bara älskar det. Och, ja, vi ger ju inte betyg, men missa inte den här. Nej. Faktiskt. Och sen kan vi bara säga då att All Eyes on Me på bio ska man absolut se. Jackie, du rekommenderar inte den varmt, men... Jo, ja, men den, alltså det är ju en spännande historia. Den här, kära vänner. Det är en riktig höjda. Jag ska se om det med mina barn, tänker jag. Du... hur bra är Emma Thompson som skådis? Världsklass. Oh. Världsklass. Oj, oj, oj. Hennes man kommer hit. Han är också asbra. Greg Wise. Ja, och han har ju en karriär alldeles på egna ben, ja, också, ska verkligen. Vi påpeka. Och nu så spelar han med i den nya säsongen av Modus. Svenska storsatsningen. Mm.